sitter här sista dagen på DreamHack Summer 2014 tillsammans med Starland Tomorrow som spelade i e-sport SM igår i slutspelet. Och jag tycker vi kan börja lite med Morrow. Du kom ju inte lika långt som Starland i e-sport SM helt enkelt. Ni delar ju i grupp. Så ja. Berätta lite om hur det helt enkelt gick i e-sport SM för din del och vilka du mötte. Alltså jag mötte i Starland första matchen. Bollade. Sen Sunster. Mot han var typ jätteclose. Så jag körde bio. Och så, alltså alla matcher var close typ. Så det vart 1-2. Så det var jävligt surt att förlora mot han. Sen behövde jag spela mot Stanon igen. Och då skete sig. Då vart DT-droppad. Så var det kört. Vad var liksom de andra två gamesen? Vad var det som Stanon gjorde bättre då? Eftersom att du vann mot den första gången. Stanan insåg att han behövde ändra lite på sättet han spelade. Så han tänkte lite mer om han är den andra bäst av tre. Så han körde inte lika mycket som en robot. Så han mixade upp vad han spelade och så gömde han... Han lurade mig lite, han gömde sina kolosser. Så jag fattade inte att han, vad han höll på med riktigt. Jag fattade inte att han tog en sån snabb tredje bas heller. Han denyade min scouting och så i alla games med tre stalkers. Så han gick åt tre stalkers varje match. Så min Reaper kunde inte ta reda på så mycket som jag är van vid. Mm. Och då var det svårt att spela från den positionen. Så var det liksom vissa games så tänkte jag på DT-drop i första bästa av tre. För jag vet att Stana gillar att göra det. Men eftersom att han inte gjorde det de första matcherna, så då tänkte jag andra bästa av tre bara okej. Okay, han kommer fortsätta som han gjorde innan, så tog jag lite risker här och där, så ja, fick jag betala priset för det. Och Stanley tänker att du förlorade ju första liksom BO3 mot Morrow då, och åkte ner i loser-gruppen av gruppspelet var helt enkelt. Hur gick tanken efter att ha förlorat första matchen mot Morrow och sen åkt ner till loser-gruppspelet? Jag vet inte, efter game 3 så tänkte jag, som Morrow sa, att liksom, okej, okay, jag visste att jag inte skulle kört samma bild i game 3 för att det kändes som han redan blindcountade mig, så jag tänkte en hel del på det under Sase-gamet. Och Sase var mycket bättre än jag trodde han skulle vara. För jag hörde att han inte var i sådär jättebra form, men han var riktigt bra. Så jag förlorade karta 1. Måste vara, ja, och det var väldigt trött, men jag kom tillbaka, det var riktigt nära matcher. Och sen när jag vann av Sase 2-1 så fick jag möta Morrow igen, och då visste jag att jag skulle göra helt andra builds för att han var inne på det spåret att han, jag vet inte, det kändes som han counterade mina builds innan jag ens hade gjort dem själv. Så att jag kände att jag var tvungen att göra något helt annat för att kunna vinna. För att anspelar man från ett underläge varje match liksom. Mm. Men och sen sista matchen i gruppspelet blev ju mot, vad säger jag, vad blev det då? Nej, det var den sista, så var jag. Men senare till slutspelandelen av då e-sport SM, så mötte du ju Forsane i semifinalen. Ja. Du var inte nöjd med de matcherna efteråt. som man då kunde märka. Det var inte den bästa StarCraft jag spelat, om man säger så. Men om du lite kort bara fick beskriva, vad var det som gick fel i den serien? Och liksom Morrow som åskådare liksom också var... Vi kan börja med dig, Stana. Vad hände i de matcherna? Liksom... Ja, alltså, jag vill inte komma med ursäkter, så att, men jag vet inte. Tangentbordet gick sönder innan matchen. Lite tiltad, trött. Men jag fick tag i ett likadant tangentbord, så jag känner inte att det påverkade mig så negativt. För att komplett hjälpte det till att fixa ett exakt likadant tangentbord, så att det var toppen liksom. Men jag vet inte, det var många... Alltså, jag kom bara inte in i mindsetet att spela. Jag trodde att jag var för trött helt enkelt, för att efter matchen så var det liksom så här, hände dessa matchen verkligen, för att det känns inte som jag har spelat matchen ens, för att det känns inte som jag var i matchen. Jag bara satt och tryckte liksom tangenterna som jag brukar, men jag hade ingen hjärna i matchen, om man säger så. Vi gick upp tidigt på morgonen också, sen behövde han spela för att det var delays, så att han behövde spela senare än vad som var planerat, så... Ja, alltså det blev så. Först DH dag 1 så var det ju, vi spelade 10 på morgonen, och sen andra gruppspel var 10 på kvällen. Mm. Och sen så var det e-sport SM-grupperna 10 på morgonen, och sen var min match semifinalen då 7 på kvällen. Men den var delayad säkert 1,5 timme och sånt. Ja, det var liksom för mycket dödtid helt enkelt. Så ja, att man liksom, precis. Ja.
Men Morrow som åskådare och liksom Forsane spelade den matchen liksom, hur gick dina tankar när du såg hur Starna spelade och Forsane spelade liksom, de här matcherna kändes ju väldigt utdragna liksom. Ja, så jag kunde ju se Thorsen, han är ju liksom, det märktes verkligen att han har varit inaktiv. Han spelar inte alls lika bra som han gjorde back in the day. Grejen med Thorsen är att det känns som att han vann på erfarenhet och han kunde liksom ändå spela stabilt liksom och tänka klart och så. Kanske där. Kontrollera nerverna mer. Han hade inga stora fuck-ups, utan det var bara hans mechanics som var mycket sämre än vad det brukar vara. Men det är liksom, det är bara naturligt när man inte spelar så mycket på liksom flera månader. Så det går inte att kritisera han så mycket. Varför Starnan spelade inte så jättebra, jag är inte säker varför. Han var nervös eller något sånt här. Jag vet om Starnan hade spelat hemifrån eller om han spelade lika bra som han gjorde mot mig, så tror jag att han hade kört över Thorsen. Ja, eller MMA-matchen också liksom. Ja, jag spelar ju säkert 3 gånger bättre mot Morrow. Alltså minst. Alltså, och mot men, MMA, men det är ju annorlunda när man sitter på scen och sånt där, så det är mer prispengar och det påverkar ju olika folk hur bra man spelar när man sitter där uppe. Det är verkligen så här mycket prestige och så vidare. Det påverkar igen. Eller vad väntar nu på sista dagen av Dreamhack? Ja, det är full prack idag. Ja. Så vi har satt upp här och håller på att fixa med skärmarna en jävla massa. Och grejer, nu är vi redo. Så lär vi Saito hur man injektar som en patcher. Så han kommer bli bäst start. Han sitter och försöker lära sig helt enkelt Stefano inject-grejen. Och efterfest ikväll kanske blir. Om vi ska grilla lite ikväll också. Mm. Grilla lite kött om det inte regnar hela dagen. Men det är väl det. Helt enkelt. Tack så hemskt mycket för den här tid båda två. Tack själv. Och hoppas att det går bättre på nästa event helt enkelt. Och att ni kvalar in i VCS och vinner massa feta cash. Ja. Ha det så bra. Samma.